Välkomna gästföreläsning efter DV50E. Och ni har ju kommit så långt nu i era uppsatser att ni har i princip spikat någon form av frågeställning vad ni ska jobba med, och nu börjar det bli dags att, som vi pratade om igår, ta tag i det här att skriva inledningsdelarna, bakgrundsdelarna, och då behöver ni också på något sätt förankra detta i forskning som har gjort tidigare. Vissa av er, eller ganska många av er, har redan börjat leta artiklar och sådär som passar just när ni undersöker era frågeställningar, men nu ska ni få lite mer info kring hur man kan göra detta och vad som är nytt på UB, för det är mycket nytt på UB än vad jag har hört. Så att, varsågod Johanna, du får presentera dig själv. Ja. Tack. Och de på distans ser min skärm. Absolut. Ja, bra. Tack. Jag vill bara dubbelkolla här. Jag heter då Johanna Palm och jag är kontaktbibliotekarie mot teknik. Och jag ska prata lite om informationssökning. Dels kommer jag prata lite om typ vetenskapligt material, vad som kännetecknar det, hur man ser att det är vetenskapligt och så vidare. Och sen kommer jag gå in en del i databaser. Och Johan sa att det är mycket nytt på UB nu, och därför att vi bytte två system i måndags, så allt är lite så här kaosartat och svajigt. Så att jag sa precis att Johan att vissa saker kan ha ändrats från att jag gick där bort ifrån tills jag kom hit. Så att det här blir väldigt spännande för mig också, vad ni ska få ta del av här idag. Så att det blir kul. Det jag kommer att prata om idag är lite olika publikationstyper. Vetenskapliga artiklar och sökprocessen, som vi brukar prata om den ur ett bibliotekarieperspektiv, eller vad man ska säga. Lite söktips i de här databaserna, och sen kommer jag visa några ämnesspecifika databaser för er också. Känns det okej? Och det är bara att ni avbryter mig och frågar saker om ni undrar någonting. Jag går in i bild. Det finns lite olika publikationstyper som man kan stöta på. Och då finns det dels till vänster där, ser ni de här vetenskapliga publikationerna, och de har då den här lilla grejen på sig att de är granskade. Och det kommer jag gå in mer på sen. Men det kan då vara vetenskapliga artiklar, avhandlingar, forskningsrapporter, konferenspublikationer och facklitteratur. Och det finns också övriga publikationer som ni också kommer stöta på, troligtvis, eventuellt. Och de går ju också bra att använda i de allra flesta fall, bara att man är medveten om att de här har inte den här vetenskapliga granskningen på sig. Här är en liten uppställning som vi har gjort, vad som liksom särskiljer en vetenskaplig tidskrift från de här andra typerna av tidskrifter, typ branschtidskrift, populärvetenskaplig och dagstidning. Så där ser ni lite så här skillnader när det gäller utseende. De här vetenskapliga är väldigt så här stilrena och snygga. Det är inte så mycket snygga bilder och sådana grejer, utan inte så säljbart, utan ganska torrt. Men de innehåller då vetenskapliga artiklar som redogör för forskning och liksom tydlig struktur och snyggt. Det är forskare eller ämnesexperter som har skrivit de här. Ganska avancerat språk, utförliga referenser och så vidare. Och här nere ser ni också att det finns ju olika tillfällen när man kan använda alla de här olika typerna av tidskrifter när man skriver ett arbete. Och jag delar den här presentationen till dig, Johan, sen, så kan du lägga upp den, så kan ni kika närmare på det här. Men som sagt, olika utseende, olika innehåll och så vidare. Men det som liksom särskiljer de här vetenskapliga tidskrifterna, det är då att de har den här granskningen på sig, som jag kommer gå in lite närmare på. För det som kännetecknar en vetenskaplig artikel, det är då att de har den här peer review-granskningen på sig. Det här är hämtat från Trump-demonstrationerna. Jag tyckte det var en så fantastiskt bra bild. Men peer review är då någonting som artiklarna genomgår innan de blir publicerade. Och det är typ som en form av opponering, kan man säga. När man som artikelförfattare liksom har gjort ett manus, så skickar man in det till olika tidskrifter som tar emot dem och skickar ut dem till ett granskningsråd som tar emot dem här anonymt, så de vet inte vem det är som har skrivit, och det här är ju liksom för att undvika jäv då. Så de tar emot dem och läser dem, och sen så antingen så säger de visst, okej, skitbra artikel, vi publicerar den direkt, det är ganska sällsynt. Det skickas tillbaka för ändring, typ någon form av komplettering, ja det här verkar bra, men liksom utveckla det här lite, tydliggör det här. Eller så avslås det, för då kan det vara helt fel tidskrift för det här ämnet eller så vidare. Och det här kan ta ganska lång tid.
alltså något år, det tuggas på ganska länge där. Så att det går inte så snabbt att få ut sin forskning på det här sättet. Men syftet med hela den här processen är ju då att man vill att materialet ska ha en vetenskaplig kvalitet, liksom forskningsprocessen ska gå och följa, det ska vara, man bygger vidare på det som har gjorts tidigare, så det ska vara korrekt gjort. Och vetenskapliga artiklar kallas också då för academic, scholarly, peer-reviewed eller refereed. Och det jag skrivit är för att i era databaser så finns det möjlighet att göra avgränsningar till de här, det har ni säkert redan sett. Men de brukar kallas lite olika saker. Det finns lite olika sätt att se, för det undrar man ju då när man väl har sökt fram en artikel, så tänker man ju okej, är den här granskad eller inte? Det finns lite olika sätt att kolla det. Det första man gör är att kolla vilken tidskrift den här artikeln är publicerad i. Och sen finns det en databas som UV tillhandahåller, ska vi se om jag lyckas med detta, som heter Ulrichs webb. Och där kan man då se vilka tidskrifter som har den här granskningen. Så jag ska visa den här nu. Och då får man gå på databaser som är i bokstavsordning och scrolla ner långt till U. Och där har vi då Ulrichs webb. Så i den här databasen kan man alltså inte söka någon information. Ni kan inte söka om ert ämne i den här, utan ni kan bara söka på specifika tidskrifter som ni har då hittat en artikel som är publicerad i. Så antingen kan man söka på liksom namnet på tidskriften, eller så kan ni söka på ISSN-numret. Och det hittar ni också i posterna i databaserna. Och det är nästan enklare att söka på ISSN-numret, för då får man liksom en direkt träff till just den tidskriften. Då behöver man inte hålla på så här med publisher och olika länder och så, utan då kommer man direkt. Jag ska göra en jättedålig sökning. Computer. 6000 träffar på det. Men det kommer ju inte ni få sen, utan ni har ju ett nummer eller lite mer längre titel liksom som ni kan söka på. Men då får man i alla fall en träfflista. Och det man vill här i Ulrichs webb, det var computing jag vill ha, kan vi säga här. Då ser ni den här domartröjan och då står det refereed på den. Så på tidskriftsnivå för den här computing-tidskriften så har de alltså en sån här granskning på sig. Så de är granskade. Men då är det inte artikel för artikel, utan det är liksom här uppe. Ja, vi har granskat material, men allt som är publicerat där behöver inte per automatik vara granskat, utan det kan komma in andra saker där också. Men lite övergripande, ja. Man kan också kolla på tidskriftens webbplats naturligtvis. Det brukar finnas, när det finns sådana här granskningsråd, så heter det ofta så här editorial board, kan man till och med kolla vilka som sitter med där och granskar. Och instructions to authors, och det är också lite hur den här processen går till, att jag vill ta emot ditt material så här och sen så händer det här och det här och det här och tar typ så här lång tid. Så det kan man också kolla. Men det är väldigt viktigt att vara medveten om det, att bara för att tidskriften är granskad så innebär inte det att allt är granskat. Utan där får man gå lite på magkänsla. Vi får den här frågan väldigt ofta borta på UB. Jag hittat den här artikeln, är en vetenskaplig? Ja. Men det är väldigt bra om man då kan känna igen en vetenskaplig artikel eller lite typ vad man kan gå på. Och jag tror att ni känner igen det här ganska väl från... Har ni det här upplägget typ när ni skriver? Ja. Ja, det alltså delar brukar finnas med i alla fall. Ja. Men de inleds ju allt oftast med ett abstract, och de är dessutom tillgängliga oftast direkt i databaserna, så man kan läsa abstractet först. Och det är då en kort sammanfattning av artikeln, alltså vad undersöks, hur gjordes det och vad kom vi fram till. Väldigt kort. Sen följer en introduktion och bakgrund, där frågeställning och syfte presenteras. Metoddelen, ofta ganska utförlig, hur man gick tillväga, och det är just för att man vill att andra forskare eller andra intresserade ska kunna upprepa den här studien och göra likadant. Och man ska kunna följa processen. Sen har vi resultatdelen där de presenterar vad de har kommit fram till. Och det följs då av en analysdiskussion där man knyter ihop sitt eget resultat med det som har gjorts tidigare inom det här ämnesområdet. Alltså där man, sin tidigare forskning helt enkelt. Och sen en ordentlig referenslista brukar det avslutas med.
Och det här, nu har jag bara printscreenat här från en databas, men ofta, alltså ibland får man till och med upp en sån här innehållsförteckning direkt i posten i databasen, så man ser att det följer ungefär den här strukturen. Och de kan ju se ganska, och de kan skilja sig åt också de här vetenskapliga artiklarna, men en originalartikel brukar följa det här upplägget, den här strukturen. Sen finns det andra varianter också på vetenskapliga artiklar. Översiktsartiklar, alltså typ utvärderingar av tidigare studier. Teoretiska artiklar, man skapar nya teorier. Och konferensmaterial som har ett mycket större nyhetsvärde än de vetenskapliga artiklarna har. Det räknas fortfarande som vetenskapligt material, men det går inte alls igenom den här långsamma peer review-processen som de vetenskapliga artiklarna gör. Utan när det gäller konferensmaterialet så är det liksom en forskare som har åkt på en konferens för att nå ut med sin forskning. Vilket går snabbare. Då skickar man typ in något paper, någon liten kortare grej, och sen får man presentera vad man har kommit fram till. Och sen ges det här ut i proceedings efter konferensen, alltså samlande skrifter, att den här konferensen pratade vi om det här och det här, och det här och det här presenterades. Så då behöver det inte alls vara en sån här utförlig artikel, utan då kan det vara alltså någon kortare grej. Det kan finnas posters som har funnits på den här konferensen, men väldigt stort nyhetsvärde på det. Och de här vetenskapliga tidskrifterna då når ni dels i tryckta publiceringar, men framförallt via UB. Och ni når ju det här så fort ni sitter på LNUs nät. Vi har typ, jag tror vi betalar för ungefär 120 databaser som är jättedyra. Inte alla inom ert ämne, men delar av dem. Så använd dem. Och de går att komma åt på distans också? Ja, om man använder... bara man är inloggad på sitt studentkonto. Så funkar det jättebra. Och när man är inloggad på sitt studentkonto eller sitter på LNUs nät så får man ju även upp de här träffarna när man söker i Google Scholar. Alltså det plockas in där också i träfflistan. Men en liten checklista på om artikeln är vetenskaplig. Sök på titeln i Ulrichs webb, kolla efter domartröjan, kolla webbplatsen och titta på själva artikeln. Alltså vad får ni själva för uppfattning om den här artikeln? Känns det vettigt? Känns det, ja, man får gå lite på magkänsla där helt enkelt. Och jag kan säga att de allra flesta fall när folk kommer, eller när studenter kommer och frågar oss borta på UB, är den här vetenskaplig? Då är de oftast inte där, för att man börjar liksom tvivla lite på sig själv. Så att lita på er själva i den frågan. Också bra att tänka på om informationen man har hittat är pålitlig. Alltså kolla lite vem står bakom det här, har ju liksom också på något sätt, det bakas in i det här med vetenskaplighet också, liksom kan man lita på det här? Och det här har ju folk tjatat om sedan man typ gick på högstadiet, att man ska kolla vart informationen kommer ifrån och vilket syfte den har och så vidare. När den publicerades, om den är granskad på något sätt, hur ser källorna och referenserna ut? Och så tänk också på det som står längst ner där, att det som ni använder påverkar ju också er trovärdighet när ni skriver ert jobb. Gå till originalkällan har jag också skrivit. Om ni hittar någon artikel som refererar till någon annan artikel så köp inte det rakt av, utan försök att leta upp originalkällan som de hänvisar till. För det kan ju finnas andra grejer där som ni är intresserade av, som de har utelämnat och så vidare. Tolkar ni det materialet på samma sätt och så vidare. Så försök att alltid hitta originalkällan. En liten snabb grej bara om att referera. Tänk på det, eller glöm inte att ange referenser. Varje gång ni skriver om någon annans arbete, använder någon annans teori, idé, metod, kopierar fraser, meningar, bilder. Och använd också de mallar som finns under skriva och referera. På UB:s webb, ligger där, skriva referenser. Studieverkstan, känner ni till dem? Nej? Henrik, jättebra bild på honom där. Henrik är expert på referenser. Studieverkstan, vi har ett antal svenska lärare som är anställda på UB. Både svenska och engelska lärare, om man skriver på engelska. Som är jättebra på referenser, på akademiskt skrivande, liksom struktur i arbeten. Vad heter det mer?
glömmer jag bort vad det heter, studieteknik, förlåt, är de också jättebra på. Och det går att boka tid med dem om man upplever att man behöver lite hjälp och stöttning, och de hjälper även till på distans. Så det går jättebra att boka in sig via Adobe med dem. Och det kostar ingenting. Men de är väldigt duktiga, och på startsidan, på UB startsida har vi ju även chattar. Så på den översta chatten kan man ställa frågor till bibliotekarier. Den vanligaste frågan vi får där just nu är varför fungerar ingenting? Jätterolig fråga. Och studieverkstaden kan man också chatta då om man har en lite kortare fråga eller undrar någonting. Och sen så kan man börja diskutera med dem där, och sen så kanske de föreslår att ni kanske ska boka en tid och så. Så det går jättebra att ställa sådana snabba frågor just om skrivande och struktur och så med dem. Eller om man har någon snabb referensfråga, så går det jättebra. Mm. Referoguiden har vi också på UB. Och det är en snabb guide som ni hittar där på samma ställe under skriva och referera. Och den är utvecklad, den tar typ 15 minuter att trycka sig igenom. Och det är just där, hur gör jag för att inte plagiera? För det är ju lite tråkigt om man råkar göra det. Men den kan man gå igenom, och det är liksom inget test eller så, utan bara som en slags uppfräschning vad man ska tänka på. Så det kan jag också rekommendera. Jag är sjukt snabb, känner jag här. Men så vi kommer inte hålla på till 12. Nej. Vi ska se hur mycket det har ställt till sig sen i vår OneSearch när jag ska visa den. Det kan ju ta tid i och för sig. Den här bilden brukar vi visa när vi pratar om sökprocesserna, så hur det går till när man söker information. För det är sällan den är väldigt så här linjär, att man börjar där och sen är man färdig 2 timmar senare. Utan det handlar ganska mycket om att tugga om, att tänka om och så vidare. Så ni har ju gjort det här då, tänker jag, baserat på det Johan sa, att ni har liksom en frågeställning formulerad. Och då är det ganska bra liksom att tänka, vad är huvudtemat i min frågeställning? Vad är småteman som jag kan koppla på runt omkring? Och att man provar att både liksom se sin frågeställning och sitt ämne ganska brett för att få in så här breda begrepp att söka på. Och också de riktigt specifika begreppen. Och det är ganska skönt att ha dem färdiga innan man sätter sig och söker. För det är så tråkigt att sitta där och inte komma på. Man har 2 ord och sen så kommer man inte på något mer. Och då blir det bara så tråkigt att man gör det någon annan dag istället, tänker man. Jag har varit där några gånger i alla fall. Så tänk igenom det ordentligt och ha liksom någon slags plan för vilka ord som är vettiga för er. Och det får ni jättemycket tips på. Om ni väl hittar någonting sen så finns det ju ämnesord i databaserna som ni kan kolla vidare på också, just för att se hur det är indexerat i dem och så vidare. I vissa databaser finns det något som heter Thesaurus. Och det är typ ett uppslagsverk i databasen, så man ser hur de har hur de har valt att lägga upp sina ämnesord, alltså vilka träd de ligger indexerade i och så hur de kommer, hur de hör ihop, om man säger. Och tänk också på att söka på engelska. Det utgår jag från att ni redan gör i och för sig, men viktigt i de här databaserna. Välj källor. Ni har en ämnesguide, vet ni det? Nej. Det är aldrig någon som brukar veta det. Då ska jag genast visa den. Och den hittar ni också från UB:s startsida. Om man scrollar ner lite så finns det där några pilar. Och de ligger också i bokstavsordning. Så där har vi datavetenskap. Och här har vi då sållat ut. Så tvingar de oss att ha bilder på oss själva här. Jag vet inte om det ska vara någon så här trevlighetsgrej. Men det har vi i alla fall. Men här är det utplockat lite mer. Alltså det är inte 120 databaser som det är i den här databaslistan man kan gå via. Utan här är de lite mer ämnesspecifika för er som ni kan börja i. Så ni inte behöver scrolla igenom hela den listan. Och de här ämnesguiderna har ett väldigt liknande upplägg. Alltså alla ämnen ser ut på det här sättet. Men sakerna ligger exakt på samma ställe och så vidare. Ni har också lite söktips. Där det finns lite olika söktekniker som jag kommer visa sen. OneSearch-filmer som vi behöver uppdatera, slår det mig nu. De ser inte alls ut så som de ska göra. Och lite andra databaser. Under skriva och värdera finns det lite manualer. Bland annat till IEEE som ni skriver i. Ulrichs webb har ni där. Det finns lite filmer om vad en vetenskaplig artikel är, typ det jag har sagt nu. Referoguiden har ni där. Och lite andra olika
resurser helt enkelt som ni kan ta del av. Så om man inte vill börja så här, freestyla i databaslistan kan man börja i ämnesguiden med att kolla de databaserna där. Sökteknikerna kommer jag visa strax. Och sen har vi den här ta fram materialet. Och den är ganska viktig. Alltså vad är den jag hittat för någonting? För i OneSearch som vi har får man liksom upp allt UB har. Jag kommer gå in på det sen. Men är det en bok ni har hittat? Är det en artikel ni har hittat? Finns den i fulltext? Kostnad har jag skrivit där för att om vi inte har tillgång till den i fulltext så kan man göra fjärrlån. Alltså att vi lånar in den från något annat bibliotek som har tillgång till den här artikeln eller till det material ni har hittat helt enkelt. Och det kostar 60 kronor. Så att då kan det liksom vara värt, vi gör jättegärna fjärrlån men för er skull, kolla att det verkligen är någonting som ni tror att ni behöver. Jag har lämnat ut en artikel en gång som var typ 1,5 A4 tror jag och på japanska. Och de var inte jätteglada som hämtade den artikeln. Så det kan vara bra att kolla liksom att det verkligen är någonting som ni behöver för er egen skull. Annars blir det tråkigt. Sen går man vidare här uppe till läs och värdera. Kolla lite på era träfflistor. Har ni fått för många träffar? Har ni fått för få träffar? Är det ens scrollbart? Är de användbara? Kan ni söka på något annat sätt? Kan ni använda några andra ord? Om ni har fått jättemånga, kan det vara vettigt att liksom avgränsa mer och så. Och sen kanske man har fått jättebra tips på nya ämnesord som är perfekta för ert ämne. Så då kanske man får börja om det med sökorden och liksom tugga på här några varv. Så det är en process som kan ta lite tid. Men det kan också gå jättesnabbt. Så att, det är väldigt olika. Och sen vill jag bara skicka med er också att leta inte efter den här perfekta artikeln som ska innehålla allting. För att det kanske de inte gör, utan ni kanske får ta olika delar av ert ämne. Alltså en del där och då tog den artikeln upp det, eller det materialet tog upp det. Och sen har ni en annan del som tas upp någon annanstans och så får ni själva baka samman det. För det är väldigt sällan liksom som alla era sökord kanske finns exakt i den artikeln, den här perfekta som många letar efter. Det är väldigt sällan den finns. Så var medvetna om det, att ni kan få plocka liksom från olika ställen också. Yes. Ja. Sökord. Jag har den här mataffären här som är ett sånt här ologiskt exempel. Just med tanke på sökord. Och det är just att när jag brukar visa den här bilden så har alla väldigt olika uppfattning om vad det är för någonting på bilden. Och lite så är det med sökord också om man inte har ett väldigt specifikt ämne. Så att man tänker lite på att alla kanske inte har tänkt exakt som ni har tänkt. Alltså det kan finnas andra ingångar. Det kanske kan finnas något, ja. Alltså visst välj sökord men var medvetna om att ni kanske måste tänka lite utanför de sökorden ni har tänkt er. Alltså att alla, vissa saker beskriver man olika helt enkelt. Och som jag sa innan, att försök göra liksom en lista på de här orden. Några lite bredare, liksom, vad är prio, vad är prio 2, vad kan man plocka på som prio 3? Alltså om ni tänker er i avgränsningar. Och se till att spara era sökningar. Alltså ha koll på vart ni har sökt. Och ha koll på vad ni har sökt på i vilka databaser och vilka avgränsningar ni har gjort. För annars får man liksom börja om igen varje gång man sätter sig på något sätt. Så ha koll på vart ni har varit och vad ni har gjort för någonting. Och tänk också på att ni söker, att ni använder samma sökord i alla databaser. För de innehåller ju liksom olika material också. Så i någon databas som kanske är smalare kanske ni får väldigt få träffar. Medan i en mer generell databas jättemånga träffar. Alltså så tänk på det, att ni söker. Sök ordentligt. Och det finns tre söktekniker som man använder sig av i de här databaserna. Jag gissar att ni nog känner igen i alla fall några av dem. Dels finns då frassökningen som är jättebra om man ska söka på ett begrepp. Alltså två eller fler ord som man vill ska dyka upp i exakt den ordningen. Och det är just för att avgränsa så att ni inte ska få så många träffar. För annars blir det liksom ett ord där uppe, ett ord där nere och ett tredje där nere. Så baka ihop dem just för att avgränsa. Trunkeringen gör man med en sån här liten stjärna på slutet. Och då söker man på alla ändelser av en ordstam. För de här databaserna är inte så smarta. Så man måste vara rätt tydlig vad man ska ha för ändelse också. Och jag säger nästan,
rutintrunkerar allting. Även fast det inte ens finns någon alternativ stavning så kör jag ändå en stjärna bara för att liksom, ja, jag vet inte varför jag gör det egentligen. Men just för att fånga upp om det kan finnas något annat slut på ett ord. Kan det vara bra att använda den? Och så har vi den boolska sökningen. Och då jobbar man med and, or och not. Så and avgränsar och då handlar det om att plussa på flera sökord. Or utvidgar för då vill man ha antingen det ordet eller det ordet. Och or är också jättebra om ni liksom söker på något begrepp som även har en förkortning. För då kan ni söka förkortningen or, liksom hela det utskrivna. För att få in båda dem i sökningen. Också jättebra för synonymer. Om ni skulle behöva dra till med några sådana så använd or då. Något brukar jag mest använda när jag har fått fram en träfflista och ser att här finns det jättemycket grejer som jag inte är ett dugg intresserad av. Då kan man plocka upp några av de termerna och lägga på med något så avgränsas sökningen ännu mer. För få träffar drabbas man av ibland. Jag vet inte om ni har känt någon gång att det inte finns någonting om ert ämne. Det har jag gjort jättemånga gånger. Jag brukar berätta om när jag skrev uppsats, men nu på sista tiden har jag insett att det kanske är mer avskräckande. För jag bytte ämne efter ett halvår för att det inte fanns någonting om mitt ämne. Och det kanske inte är så lyckat gjort. Jag tänkte från början sa jag det för att det skulle vara så lite mänskligt att det är jobbigt att söka, det var svårt och så här. Men nu har folk börjat bli mer så här, vadå kunde inte du söka? Så att jag vet inte hur. Det blir lite dubbelt på något sätt. Men det finns alltid något om ert ämne. Men tänk då på hur ni har sökt och vad ni har sökt och så vidare. Och sen tänk också på det här då att prova ett bredare ämnesområde. Eller en överordnad term. Lägg till fler synonymer, alternativa stavningar. Trunkera. Ni kanske har för många sådana här and. Ni har för många sökord. Liksom plocka bort några. Kolla stavningen och kolla keywordsen i databasen. Så det finns liksom grejer att göra när man inte får några träffar. Likadant om man får för många träffar. Då får man liksom gå smalare i sina tankar kring sina sökord. Och precisera sökfrågan. Smalare ämne. Använd frasökningen för att hålla ihop flera ord. Lägg till ytterligare med and om ni kan. I vissa databaser finns det jättebra såna ämnesfält man kan jobba med. Så det räcker liksom om man skriver ett ord och sen kan man avgränsa allt via ämnesfältet på ett helt fantastiskt sätt. Och publiceringsår och dokumenttyp och sånt kan man också gå in på just för att få ner mängden träffar. Ja, och var ska ni söka då? Ska vi börja med det här kritiska momentet? UB:s nya system. I den här chatten där vi får massa arga frågor nu varför ingenting fungerar fick vi en fantastisk chatt. Vi gick live med det här i måndags kan jag säga. Och vi har förberett jättelänge. Vi hade en gammal OneSearch som vi har haft under en längre tid som våra systembibliotekarier har skruvat och skruvat och skruvat på i flera år så att den liksom ska bli som vi vill ha. Och sen nya OneSearch då som vi fick i måndags fick vi tillgång att börja jobba i måndags. Så att den här är liksom, det är väldigt, väldigt färskt. Men vi har mycket större möjligheter att skruva på den här OneSearchen än vad vi hade på den gamla. Så den kommer bli bra. Och vi hoppas att den kommer bli det ganska snart. Men det finns vissa spännande saker. Så vi fick en chatt i måndags typ 5 minuter efter att vi hade gått live med det här som var så här. Vad har hänt med OneSearch? Det är så himla dåligt. Gör tillbaka allt som det var innan. Och det blir så här, ja okej. Okay. Kul, vi kör. Men den här första rutan, har ni sökt i OneSearch någon gång tidigare? Nej. För OneSearch är lite så här som UB:s Google. Själva tanken med att det heter OneSearch är att man skulle nå allt vårt material genom en sökning. Och det gör man inte riktigt för att alla våra databaser är inte tillgängliga via OneSearch. Så man når inte allt, man når typ kanske så här 60% av våra elektroniska databaser. Så inte allt material. Men man når allt material som finns på UB, alltså alla fysiska böcker, alla våra e-böcker, liksom vårt bestånd, om man säger så, når man i OneSearch. Men det är lite som UB:s Google, det kan vara bra liksom att börja i OneSearch. För man får upp nämligen vilka databaser som man får träff i. Så då kan man göra en provsökning i OneSearch och, liksom få fram ett schysst resultat och sen kan man gå in på träffarna och se varifrån de är hämtade
och sen kan man gå vidare till den specifika databasen och söka vidare. För allt material, de databaser som finns tillgängliga i OneSearch är helt snurrigt. Allt deras material finns inte med heller. Är ni med? Så att det är lite snurrigt, men det är ändå bra att börja söka i OneSearch. Och även om man vet vilken databas man vill gå till så kan det vara bra att avsluta i OneSearch också. Just för att se, missade jag någonting? Alltså fick jag träffa någon annanstans också? För visst att ni kan använda de databaserna som finns i er ämnesguide. Men vi har också väldigt många generella databaser som ni också skulle kunna få träffa i. Liksom. Då ska vi se vad jag ska söka på. Web application, är det okej okay för er? Eller har ni något snyggare? Vad sa du nu? Progressive. Nu får ni skratta åt min stavning. Känns det okej? Okay? Det var bra. Web. Känns den okej? Okay? Trevligt. Och då frasöker vi den här naturligtvis. Inga poster hittades. Nu kan det vara att någon är in och gör någonting här just nu. Men jag bara provar att ta bort det här. Det är det nog. Det är ju ett relativt nytt begrepp och jag tror inte att har hittat det. Fick vi 18 000 träffar här i nya OneSearch. Och nu, om man har varit inne i OneSearch, du har väl varit inne i OneSearch, Johan i alla fall. Ja, precis. Den ser inte ut. Det är det här som skiljer sig, liksom. Det här gränssnittet är inte alls bekant. Det som är bra att börja med är att logga in här. Och det gör ni med ert studentkonto. För nu är det här kopplat. Alltså i gamla OneSearch kunde man också logga in. Men då loggade man in ytterligare ett system som låg bortanför UB. Nu är ni inne på ert studentkonto fast i OneSearch. Så att nu ser ni, om ni har lånat några böcker också, så ser ni det här nu också i den här nya OneSearchen. Super flashigt. Anledningen till att det är bra att vara inloggad är att det finns massa nya funktioner. Så att ni kan spara söksträngar som ni gör här och ni kan spara liksom poster på ett annat sätt och ni kan tagga dem på olika sätt. För i gamla OneSearch fanns det också en sökhistorik, men den raderades så fort man liksom stängde webbläsaren. Det här ligger sparat på er nu. Om ni väljer att spara det här så har ni det tillgängligt hela tiden. Det här är en ganska lurig knapp. Vi ska byta namn på den här, expandera mitt sökresultat. För det tänker man ju så här, det vill man ju. På något sätt när man söker. Men defaultläget här i nya OneSearch, det är att ni når det UB har tillgång till. Alltså från våra databaser, allt här ska ni kunna få upp i fulltext. Trycker ni på expandera mitt sökresultat så får ni in annat vetenskapligt material också, typ sånt som vi kan fjärrlåna till er. Och nu ligger den här avgränsningsmenyn till höger. Ni har tillgängligt på hyllan till exempel, då är det där som finns fysiskt i biblioteket. Fulltexter har ni där, vetenskapliga har ni där, vetenskapliga publikationer. Den är inte helt hundra att avgränsa på. För att, dels för att vi inte vet exakt hur den kopplingen ser ut än, alltså vad OneSearch har baserat det här vetenskapliga publikationer på. Men troligtvis det ligger liksom på en tidskriftsnivå, gissar vi. Så att det kan ju dyka upp, det är ju samma sak som Ulrichs webb, det kan dyka upp ogranskat material även om ni väljer att avgränsa till vetenskapligt. Resurstyp har ni här. Artiklar, avhandlingar, bilder. Ämne, det var den jag pratade om där innan, som är väldigt bra. Då får ni liksom upp ämnesord på de här 18 000 träffarna som vi fick i den här listan. Dels kan ni välja att utesluta, typ communication, fick vi bort 3000. Och då ser ni vilka filter som ligger på vår sökning här nu också. Så kan man gå igen. Web application är vi intresserade av. Trycker man på den. Så då fick vi 489 träffar. Så lite så kan man hålla på med den. Och sen uppdateras den nu efterhand
Så nu har ni nya ämnen här, som att vi gjorde en ganska stor avgränsning och fick bort typ 14 000 träffar. Så då kan ni gå här igen och fortsätta klicka er neråt på något sätt. Och det man kunde i gamla OneSearch, som jag hoppas att man kommer kunna här i slutet av veckan, det är att man kan boka flera stycken ämnen här på en gång. Alltså så att inte rensa bort hela tiden, utan man vill ändå välja flera ur listan. Så det är ett ganska bra sätt om man vill avgränsa sig. Sen är den här lilla knappnålen, eller vad det är för något. Om jag trycker på den så sparar jag den hos mig, att jag tycker att den där posten verkade jättebra, den vill jag ha kvar. Där uppe kan ni spara hela sökfrågan. Man kan också välja att slå på aviseringar så att ni får e-post om det kommer in nya poster som hamnar i ert resultat. Är ni med på vad jag menar? Nu försvann den bara för det. Så, slå på aviseringar. Och då får man ett mejl. Jag vill bara varna lite för det här. För när jag provade det här igår så hade jag fortfarande scrubbed, stod det här efter mitt snabbla i min e-post. Hjälp. Så om ni sparar en söksträng och det står scrubbed, så ta bort det så att det liksom bara är i e-post. Det ska ha försvunnit automatiskt, men det har det uppenbarligen inte gjort, så det kan vara ett sånt litet, det ska inte stå scrubbed. Bra. Sen har jag allting jag har sparat här i mina favoriter. Mina artiklar som jag tyckte var jättebra. Mina sparade sökningar. Så jag kan ta upp dem igen och kolla på liksom träfflistorna. Och det är ganska bra, för att det var det som var så tråkigt när man gjorde i gamla OneSearch. Att allt man hade gjort tidigare var liksom borta. Men här känner man att man gör en bra sökning och har avgränsat den på ett schysst sätt. Då kan det ju vara rätt värt att spara den och kunna gå vidare på den en annan gång. I de sparade posterna finns det också någonting som heter lägg till etiketter. Ja, vad kan man lägga till för etikett? B-uppsats, typ. Så då taggar den, men om ni sparar väldigt många artiklar så har ni här en möjlighet att sortera upp dem, vad ni skulle ha dem till. Eller vad de handlar om eller så vidare, och sen kan ni gå på dem där i högerspalten. Kan du inte logga in alls? Nej, tyvärr. Jag sa. Skicka en fråga i chatten, då blir alla jätteglada. Så där kan man göra. Och här kan man också välja vad man vill söka. Ah, nu blev det fel. Nu söker vi igen. Ni ser här. Det går ändå ganska bra hittills där. Jag har stött på några större problem. Lite nöjd med det. I avancerad sökning kan ni välja också i vilket fält de här orden ska finnas. Alltså om ni får väldigt stort ämnesord till exempel, har ni ju där. Så alltså, då kan ni söka ut om det finns några ämnesord just kring ert ämne också. Vi kan prova om du gör det bara för det. Ja, men titta. Så fint. Det fanns det. Och nu bara öppnar jag en här. Och då har ni permalink, har ni där om ni vill spara den. Ni kan också e-posta dem till er själva. Ni kan referens, finns det här, nu finns det inte alls så många. Det här tror jag också de håller på att jobba med. Här kan man alltså välja vilket referenssystem som man vill exportera den här referensen till. Och vi har önskat även då Harvard och IEEE att man ska kunna få upp referenser där också. Men de är ju automatiskt genererade, så att det är ingen så här helt korrekt referens, men ändå någon slags hum om hur det skulle kunna se ut. Så att det är ändå bra att dubbelkolla att de ser ut som de ska. Fulltexten har ni där. Och där har ni då ISSN-numret som ni söker på i Ulriks webb. Allt bara flyger iväg här. Och där ser ni också källan. Den är alltså hämtad från den databasen som heter Web of Science, som är en väldigt stor databas. Och den är jag osäker på om den ligger i er ämnesguide. Så den kan ju också vara så här värd att kolla. Men där står det inga ämnesord. Här har vi lite ämnesord däremot. Så där ser vi att web application faktiskt är ett ämnesord som finns i OneSearch. Mm. Och nu blev det ju den sökningen som jag gjorde alldeles nyss. Men 774 träffar där också då. Så kan man jobba just nu. Och vi är osäkra på exakt vilket material som finns i OneSearch just nu. Det är väldigt spännande. Så era träffar kan skilja sig åt
beroende på vilken dag ni söker den här veckan. Alltså ni kan få fler träffar, ni kan få färre för att de håller på att plocka in och plocka bort saker hela tiden. Men generellt kan man säga att alla våra databaser som fanns i det gamla systemet ska ju finnas här också. Plus att vi har fått massa gratis databaser av vår nya leverantör som de vill att vi ska testa. Så om ni söker under lång tid så kan det också försvinna saker. Och då kan det vara för att vi har valt bort de här betaldatabaserna. Är ni med? Mm. Det var nog det jag skulle visa i OneSearch. Sen har vi, ska jag visa min favorit, InSpec. Som vi precis har fått nytt gränssnitt på, så den har blivit så oerhört trevlig att söka i. Så, och den har inte ändrat sig så mycket heller, men jag kör samma där, får vi se. Och här kan man också då välja var någonstans man vill att de här sökorden ska sökas. Abstract kanske kan vara vettigt, alltså att man tänker att det ska finnas i den sammanfattningen. Här går det också att spara sökningar, men då är det inte samma inloggning, utan då får man skaffa ett inlogg för den här databasen, och det är ett ProQuest-inlogg man behöver då. Så att det får man väl ta ställning till lite själv. Men här är de då till vänster. Ni ser tydligt här en mikrofon och ett litet bord, då är det konferensbidrag. Hatten är akademisk tidskrift. InSpec har en väldigt bra sån här MNS-avgränsning. Om vi går på More Options där. Så här finns då möjligheten att bocka för flera alternativ bland ämnesorden. Och det finns också möjlighet att i samma veva också exkludera ämnesord som man inte vill ha med. Vad ska jag trycka på, tycker ni? Nu tar jag software tools bara för det. Så fick jag 114. Så att alltså InSpec är väldigt enkel att jobba med på så sätt. Att man får väldigt bra ämnesavgränsningar. Och nu har jag en ny lista här då. Som går väldigt smalt. Alltså det, nere på så här två träffar har jag på det till exempel. Så här är det väldigt tacksamt att avgränsa via ämnesfältet. Om man får en stor mängd träffar. Och så ser det ut. Där ni ser, det är samma grejer som hänger med som vi har i OneSearch också. Nu ska vi se om den här funkar idag. Related items. Väldigt kul. Det är typ som när man är inne på Adlibris. Och är inne på en bok och så får man upp, om du gillar den här boken så tycker du nog de här är bra också. Här får man det fast med artiklar. Som man också kan gå vidare då och kolla på. Och där har ni ämnesorden. Ni har titel. Och här är då konferensen. Och i InSpec. Nu ska vi se om vi hittar någon. Den här funktionen finns också i InSpec. Den här som heter Cited By. Cited By 1 och Cited By 5. Och det innebär då att här är det de artiklarna som har refererat till den artikel ni har hittat. Så här kan ni gå framåt, om man säger, i tiden. Vad som har hänt, vad som har tillkommit efter den här artikeln. Vilka har valt att basera sig på den här artikeln. Och ni kan också gå vidare på deras referenser. Så de här har refererat till den artikeln, men ni kan också kolla vilka andra de har refererat till också. Så att hittar man en bra artikel så är det rätt värt att kolla både om det finns några citeringar på den, men också vad de använder sig av för referenser. Den som IEEE är rätt likt, InSpec och nya OneSearch. ACM skiljer sig lite åt, den ser ut så här. Det finns en avancerad sökning här också. Som jag helst inte använder, kan jag säga. Tycker den är lite sådär. Så vi kommer in i den. Att man väljer liksom sök. Att man vill vart den ska söka någonstans. Där kan man köra abstract.
och sen hur mycket den liksom matchar av det man skriver där. Alltså jag brukar tycka att det är enklast att söka i ECM genom att göra en söksträng och sen slänga på and or not och så om man vill göra det. Um, 12 000 träffar där. Här får man lite konferenser som sker inom det här ämnet. Men det finns alltså ingen ämnesavgränsning i ICM som det finns i Inspec och några av de andra. Vi kan köra datum istället. Så fick vi ner resultatet ordentligt i alla fall. Men det ni kan göra i ICM som är väldigt bra är att man kan ändra liksom sorteringen från relevans till citation count om man skulle vara intresserad av det. Så nu får vi alltså en träfflista där den artikel som har flest citeringar av andra hamnar längst upp. Så här kan man ju, om man har ett bra ämnesområde som man söker på, så kan man ju lätt få fram någon sån här tung artikel som många har valt att gå vidare från. Så den här till exempel har då 44 citeringar. Och den är publicerad i juni 2014, för ibland om man får upp någon sån här jättesupermånga citeringar, då är de oftast ganska gamla. Alltså att de har hunnit bygga på sig de här många citeringarna. Men om vi går in på den här då. Så finns det abstractet här nere. Ni har författare. Ibland har de bilder. Det är väldigt kul. Det är som att de har en liten profil. Referenserna till den här artikeln har ni där. I de fall som de finns tillgängliga i ICM så kan ni gå direkt via direkt fulltextlänkarna. Och också cited by, når ni här då alla de som har citerat till den här artikeln. Vilket brukar vara lite bra. Och sen finns det ju lite uppsatser och avhandlingar inom Sverige då, om ni vill kolla vidare där. Och där är det ju Svepub och Diva som vi har här och uppsatser.se som ni kan kolla på också. Det här har jag redan pratat om. Kolla referenslistorna och artiklarnas ämnesord. Och sen kan man ofta se i Google Scholar fler citeringar också, vilka som har citerat. Och det ser ni då där nere. Cited by Chi, så klickar man på den. Och så är det ju precis samma som i ICM. Men om ni hittar artikeln i en databas som inte har den cited by-funktionen så kan ni ju söka upp artikeln sen i Google Scholar och se om det ligger några citeringar på den. Sen var jag färdig. Vilken superspeed föreläsning. Har ni några frågor? Jag är bara så nöjd med att OneSearch fungerade. Så jag har svårt att tänka på något annat. Trodde jag aldrig. Det går ju jättebra att ta kontakt med oss. Alltså för det kanske är svårt att komma på frågor nu, men det kanske kommer upp frågor när jag provat att söka lite och så. Och då går det ju att chatta. Det går jättebra. Ni kan även mejla mig direkt om ni har några frågor. Eller komma bort till informationsdisken, ni som går här på campus. Och bokad sökhjälp står det där också. Det är något ni kan, alltså man typ bokar en bibliotekarie kan man säga. Så att ni får sitta ner och söka tillsammans med någon. Och det fixar sig också på distans, för vi har ju Adobe Room och så för det, om man behöver det. Och studieverkstaden då, om ni har frågor om det också. Så finns vi där, det är bara att fråga. Och som sagt, var inte rädda att ta kontakt med kontaktbibliotekarien och använd chatten där. Det finns som sagt skrivhjälp. Ni har ju känt på innan när ni har skrivit essäer och sådär, om ni tycker att det är jobbigt eller om det går lätt eller hur det är. Och dra nytta av den. Liksom. Vi kommer ju prata ganska mycket om de här, precis den här modellen som du visade med inledningen och med metoden och resultatet, analysdiskussion. Vi kommer ju gå igenom de här i våra workshops, men vill ni liksom ha ytterligare hjälp så finns ju den möjligheten. Så det är bra att runt om. För då, tack så jättemycket Johanna. Och med det så säger vi tack för idag.